Ja, så här ska de ha något event sen. Man ska fighta och sånt här. Sy. Vänta, vilka ska fight? Helvete vad bra det ser ut. Jag tror att man får fight, alltså liksom alla får fighta typ. Molly Gang Fight Club. Gul deltagare. Lila deltagare. Och skåret. Jag tror det här eventet kan bli kul faktiskt. Och man ska till och med få kunna betta också. Frågan är, de har inte berättat några regler än, men de har fått ta med liksom vilka vapen som helst. Finns det någon OP-vapen? Nej, men jag tänkte typ så här. Om någon stackare kommer bara med ett svärd så står jag med en pilbåge liksom. Det är lite OP-ändå. Ja, det är sant. Pilbåge är fan strong. Det är jävlar, den svävar i luften. Vänta, what the fuck? Ska den vara så där hög? Ingen aning. Nej, nej! Vadå? Ah, shit. Nej. Jag hade ingen. Vad är det jag hör här uppe nu? Nej. Kollade du lampan också? Jag ska jobba. Fan, jag vill också bygga ett sånt här fint hus. Ja, det är det. Jag kan inte. Finns en plats här bredvid? Du borde byta ut så du bara kör kanske facklor eller sån här. Mm, jag funderar på det också. Och då blinkar ju. Det jobbiga är bara att det måste vara ett helblock ovanför själva lampan. Så då måste jag byta ut alla de här hörnbitarna till helblock. Det går inte va? Det kommer se konstigt ut tror jag. Mm. Det kan inte vara slab som är liksom så. Jo, det går nog också. Alltså typ så här. Jo, det borde gå också. Vi kan testa. Ja, för fan. Det funkar ju på de här. Det funkar ju till och med på trapdoors nu också. Ah, shit. Oj. Ja, de går sönder så, men... så det... Ja, men jag är faktiskt nöjd med det stället. Ja, ser riktigt bra ut. Sen har jag även en liten fontän här bakom också som... skulle se ut som ett lejon... det ser lite ut som ett lejonhuvud. En stenlejonhuvud. Ja, när du säger det så kan jag tänka mig, man ser liksom håret på sidorna och går ner sådär. Ja. Eller? Ja. Det är typ det bästa man kan göra i sånt litet format, typ. Men hade du inte sagt det, hade jag nog aldrig, jag vet inte, jag tror inte jag hade tänkt på ett lejon. Nej. Och sen så byggde jag om den här bryggan här ute också. Oh! Eller på ett sätt är det lite mysigt när det är såhär. Ja. Vad är det här? Vad är det för övre? Oj. Det är kylskåp eller? Ja, man kan ha stående sådär också. Ja. Åh, oh, fuck. Fick du lampan? Okej. Oj, gör det. Fuck. Oops. Åh, oh, vad coolt med sån här då. Ja. Åh, oh, det är samma, man kan bara dra ut på taket så easy. Oh. Det var en flyttväg. Ja. För att vi gjorde inbrott i huset. Så, håll in shift nu så vet du. Ja, just det. Där borta har du en sån där pillager. Vet du? Vad heter de? Du är så fan, du är så stilla för mig. Ja, det är med. Nu tror jag sammanlägga. Okej, du ser där ute vid havet där. Att det, här, ja. Det här är en sån där pillager raid. Eller en sån där pillager patrull typ. Om du dödar han med flaggan och sen nästa gång du går in i en by så kommer det här pillager raid eventet startas. Okej. Okay. Jag vet inte vad det är för raid, men det... Det är typ alltså... Det kommer komma såna pillagers och typ raida en by. Och då ska du försöka typ rädda byn.
Men då ska man inte döda dem nu, så triggar man inte det. Jo, om du dödar dem här nu och sen så åker till en village, då kommer det triggas. Och där har du det nya vapnet också, en sån crossbow. Det är mitt. Joink! Oh, what the fuck? Oh. Old Betsy. Ah! Oh, jävlar! Den kille som står och tittar på oss där borta. Jävlar, skit i jävlar. De brinner inte. Eller alltså från solen. Nej. Hur kan det vara så många sköldpaddor? Det har till och med blivit mer sen sist jag var. What? Är alla borta vid arenan redan nu eller? Åh, oh, vänta. Ja, det är min sista raket. I can do it. Åh, oh, det var några. Okej, okay, det är folk här borta. Jag åkte förbi den luften, nice. Vad tog du vägen alltså? Jag är här uppe. Ja, där uppe. Bra party! Inget av den. Ja! Jag droppar mig, den blir aldrig blivit skjuten. Oj! Han taggen är lite aggressiv än. Siktar med vapen mot de som ska stå och sälja i de här husen som de bygger just nu. Kolla vad jag laddar uppe. Du skulle säga att Marcus stod här inne, som att han liksom där säljer någonting, och han taggen bara gick fram, bara riktade vapnet mot honom. Taggen är inte mycket med, alltså. Holy shit. Det är som att det är en bankrån. Det är som en heist. Ja. Alltså, siktar han på mig igen. Han går runt som om det var så bankrullar också. Men jag siktar på flera olika stycken. Bara fråga det. Då skulle vi i så fall kunna dra tillbaka. Jag är fuck, min änderskista. Jag kan inte gå ur kön. Alltså, det är så. Alla står och hoppar igen. Vill inte lämna kan. Marcus gör det. Tror jag. Han tog din energi. What the fuck? De trängs. Inte alla i deras samtal förutom vi typ. Vill du göra något där? Nej, det spelar ingen roll heller. Vi kan egentligen sitta i det samtalet. Tänkte också att det kanske blir jobbigt i det samtidigt att de streamar sånt där, att de hör mitt bankande i bakgrunden. Ja, just det. Det kanske inte är så bra. Nej. På video här också. Nej. Fast nu har det slutat. Nu har jag inte hört det på båda. Jag hade någon borrmaskin nyss i det, men det kommer snart bankande säkert. Kommer borrmaskiner och kommer... Va? Nu är det din tur. Hur mycket vill de ha? Ena. Står inte där framme?
Okej, vi gör några. Ja.